Jag heter Lena Willmark och nästa år så kommer jag upp till er och gör en turné tillsammans med Norrbotten Neo. Det blir musik skriven av mig, Blåfärdig, den blå färden, och Luciano Berios folksongs. Fantastisk musik, alltihopa, uttrycksfull, spännande och lyrisk och känslig. Det ska bli fantastiskt kul. Jag glädjer mig så. Välkomna. Vi ses. Hej då.